Tyskland, de är så här väldigt... Tyskland är bra för dig. Ja, det är jättebra för mig. Ja, det är verkligen, det är hårdare för mig. Men däremot, om man kommer till Italien så är det lite underligt. Amor! Så ligger kyssar lite... till. Där vågar man knappt stage-diva, för då... Där vågar man inte stage-diva, för då drar de ner den istället. Ja, det gör de. Absolut. Och så här, öststaterna, där, då, så här, då rycker de för mycket så här, i smycker och grejer. Holland, där alla ställer på. Det så där sitter de bara så här, helt slöa. Frankrike var roligt, för att... Och om de är så att de skriker amore i Italien, så i Frankrike, där hoppar de upp på scenen när de ska stage dive. Och så springer de fram till någon i bandet, och så ser de två pussar, en på varje kitt, och sen så hoppar de tillbaka igen. Innan de divar. Innan de divar. Visst, de divar. Det är otroligt roligt. Men det måste vara märkligt nog, för att jag tänker på att hårdrock är en sån oerhört mansdominerad genre av musik. Det är verkligen killarnas territorium, liksom. Nej, det som händer är väl att första och andra låten, då stirrar de. Som om det stod så här fyra... Vad som hände nu? Vad var det som hände? Som om det vore så fyra schimpanser eller någonting så stort. Oh, okay.